Vi ekipagen med 100 meter kvar till start. Där har startbilen lämnat fältet invändigt. Snabbstart 2L Ninio Kemp. 2L Ninio Kemp till ledningen utifrån 5. Nicolin 1-8. Vicky Diablo ner i rygg på ledaren 3. Konrads Rune. 2L Ninio Kemp leder fram utvändigt 8. Vicky Diablo. 3 Konrads Rune finns i rygg på ledaren där bakom i andra spår 5. Nicolin 1-4 Euro News. Kvar i tredje spår, 7 Indian Quick DK, 2L Ninio Kemp upp till 500 meter på 1.11,2. 8 Vicky Diablo på utsidan, 3 Konrads Rune i rygg på ledaren. Där i andra spår, 5 Nicolin 1. Tredje ytter, 4-4 Auro News, fram på innerspår då nummer 10 Chase Savoy. Fjärde ytter, 11 Nelly Wingbones. Där bakom 9 About the Boy, 6 Gentle Tilly. I andra spår har vi 12 Kära Goliath. På innerspår avslutar 7 Indian Quick DK. Strax upp till 1000 meter i täten ser vi 2L Ninio Kemp. 2L Ninio Kemp öppnar 1000 meter på 1.15. Galopp har det då varit för 5 Nicolin 1. 2L Ninio Kemp ut på slutrundan med 8 Vicky Diablo på utsidan. Från kön stöter då 6 Gentle till. Med i Dennis rygg 12 Kära Goliath ut i spåren 4 Euro News. Återkommer i vida spår, gör mycket snabbt 5 Nicole in 1. Strax ut på den bort i långsidan 2L Ninio Kemp får nu 5 Nicole in 1 på utsidan. Där bakom 3 Konrads Rune vidare tredje spår 4 Euro News. Längd ner i spåren 6 Gentle till. Vi har dem här med ett drygt halvvarv till mål 2L Ninio Kemp. Hårt uppvaktad av utvändige 5 Nicole in 1. Så ser det ut här med 400 meter till mål. Vi har i spåren 4 Euro News, 6 Gentle Tilly, 12 Kära Goliath. Ett väl samlat fält där i mitten av slutsvängen. Där framme 5 Nicole in 1. På utsidan 4 Euro News. Där bakom 6 Gentle Tilly, 12 Kära Goliath. De är här vid upploppets byra början, Euro News, 6 Gentle Tilly. Det är 4 Euro News som är på väg att ta över. Det är bakom 6 Gentle Tilly, 12 Kära Goliath, 4 Euro News, 6 Gentle Tilly, sida vid sida, och detta är 4 Euro News.